Hej allihopa, jag är här i norra Irak och står utanför Safehouse som ni har hjälpt till att bygga. Det är en jättespännande dag idag. Vi kör Happy Kids-program här. Vi har över 50 barn och de fortsätter bara komma in och leka med oss och få kontakt med oss. Och det är så underbart att sprida evangeliet på ett väldigt roligt sätt. Med glädje, lek och bara skapa en plats var barn kan vara barn. Och det är underbart därför att de här barnen har kommit hit på grund av att de har flytt krig och sett saker som ingen borde se eller gå igenom i hela sitt liv. Och idag så sprider vi glädje på ett väldigt roligt sätt. Det här delen av världen behöver oss i framtiden för att sprida Jesu kärlek på ett väldigt roligt sätt och att vara ljus här i norra Irak. Tack att du har varit med oss, både som ni som har gett pengar till det här viktiga arbetet och ni som har bett. Tack så jättemycket.